och man blir heller aldrig för gammal för Jolly Bob. Apropå det så var vi för några veckor sedan här landet runt i Romelanda norr om Göteborg och hälsade på en nybliven pensionär som heter Bengt Olsson. Det var precis innan Bengt skulle bege sig till Japan för att för tredje gången vara med i musiktävlingen Nodojiman The World. Vi lovade då att vi skulle höra av oss till Bengt och fråga hur det gick. Det ska vi göra alldeles strax. Först låten som han ställde upp och tävlade med. Kränka, nanka shitemo, boko wa honki ya. Nai o yasashisa nante daremo mienai shi. Sono neko no kimochi, umaku ienai dake. Naka hate hiro yu boko ijimai shite no kotoba dakedo. Boko no best of friend. Boko no best of friends. Där var honom Bengt Olsson som vi nu också ska ha med oss på telefon. Bengt, hör du mig? Ja, hör dig Henrik. Utmärkt, utmärkt. Först och främst Bengt, så är ju alla säkert, inte minst jag själv, väldigt nyfikna på hur det gick för dig i tävlingen den här gången. Jo då, det gick bra tycker jag i alla fall. Jag satt personbästa i sång och hade väldigt roligt. Ja. Och resultatmässigt gick du till final den här gången? Ja, så här var det att det var fyra domare som får 100 poäng var och 400 i maxpoäng. Jag fick denna gången 382 poäng. Ja. Och hade upp 7 poäng till för att komma till finalen. Ja, okej. Okay. Så att du föll precis på målsnöret kan man säga det? Ja, det var ett startfält denna gången som var ruskigt bra. Ja. De hade 3000 ansökningar och hade plockat in 12 nya sångare och ja. De var fruktansvärt bra. Obehagligt bra nästan. Ja, det är ungefär som vi skulle skicka ut till att spela i Champions League, kändes det som. Ja. Du, vi ska vi göra som så här att vi har fått lite klipp från det här programmet som då gick lite tidigare här i oktober. Vi tittar på det lite grann tillsammans, Bengt. Jajamensan. Bästa friend, dig så gnagg i tå. Tottemo, tottemo, Hokono bästa friend. Jag måste säga att du ser ju väldigt stabil ut på scenen här, Bengt. Kände du dig nästan lite rutinerad nu när det var tredje gången? Ja, det är ju roligt att du säger det, men det kändes nog så, ja. Men sen är det ju så att programledaren pratar väl japanska, antar jag. Och det är väl så, Bengt, att du kan ju egentligen inte japanska. Jag kan 10 meningar på japanska. Jag kan absolut inte föra en konversation. Jag förstår inte någonting annat. Nej. Men när man ser det här, och det är ju en gigantisk tv-produktion detta. Är det så lite grann att japanerna... Nu har du varit med 3 gånger. Börjar de tro att Bengt Olsson, det är liksom svensk musikexport? Det är du som är toppen på det svenska musikundret lite grann. Ja, precis. Detta gör mig förtvivlad när jag tänker på detta. Att jag har varit där borta 3 gånger, upprätt för 15 miljoner varje gång. Så att jag exponerat under 20-25 miljoner japaner. Ja. Och de måste få en väldigt konstig bild av musik där. Ja. Lite det, kanske. Det är min längtan att det kommer fler svenskar, för det vi börjar med Spotnik och sen var Abba och så, när detta är inte bra. Och nu är det Bengt. Ja. Skulle du kunna tänka dig att ställa upp i Nodojiman en fjärde gång och ha med dig mig som någon form av duettpartner, tror du Bengt? Ja du, det hade varit väldigt roligt alltså, men jag är ju solist vet du, så du får nog bli solist också. Ja, det innebär att då skulle vi tävla mot varandra i sånt fall, Bengt. Hade ju varit jätteroligt. Mano och Mano. Ja. Då kör vi på det. Det. Då laddar jag upp för detta. Under tiden, Bengt, tackar du så hemskt mycket. Och så tittar vi på en fenomenal avslutning som du hade i programmet senast. Vi tackar för detta. Ja, det är bra, Bengt. Ha det gott. Här är han. Hej. Bästa friend, dig så gnagg i tå. Tottemo, tottemo, Hokono bästa friend. Ja, det är pappa.